Vad har historien för betydelse för oss idag? Kan vi lära oss av vårt förflutna så att vi inte upprepar gamla misstag? Håller svenskarna på att bli ett historielöst folk? Eller är det så att det är idag som vi verkligen har fått perspektiv på det förgångna? Ja, välkomna hit ska ni vara ikväll. Vi ska alltså prata historia här. Och jag tänkte att du ska få möjlighet att inleda här, Martin, för att du har en del saker som du har funderat på. Varsågod. Alltså, jag har absolut ingen aning, men alltså, var det inte så att folk förr var mycket, mycket fattigare? Alltså, nu menar jag för länge sedan. Alltså. Nej, var det så att folk var fattigare? Det var ju precis tvärtom. Var det inte så att en del människor var mycket rikare? Det är en uppfattning som jag har fått. Ja, jag vet inte. Vad grundar du det på? Ja, men tänk på alla de här stora perukerna och underliga byxor de hade. Det måste ju varit jättedyrt. Du menar att det var dyrt att köpa peruker? Att det kostade? Vad säger ni? Ja. Men var det inte mer krig och så? Massa krig? Att de krigade mer förr i världen? Ja. Vad säger du? Vänta, tänker inte du på en kung? Inte en kung du tänker på? Nu. Vadå, som krigade? Nej, men alltså som har peruk. Som hade peruk. Jag vet inte. Var det? Var det en kung? Vad säger du? Nej, jag kom på en sak. Jag vet inte, det kanske inte alls har någonting. Men min farmor, hon har massor med prydnadssaker hemma. Så jättegamla tydligen. Är det någon mer som har sett sådana? Ja, då har jag sett flera tusen år. Förlåt, snälla. Var det inte så att det fanns djur, typ djur förr? Men man fick inte röra dem. Vänta lite grann här. Numera utdöda djur, sådana som inte finns idag. Men vadå? Att det skulle ha funnits djur förut? Nej. Som inte finns längre? Är det så du menar? Nej. Förlåt, jag tar tillbaks. Okay. Vi kanske går vidare i diskussionen. Om vi säger så här, jag ska veta. Jag såg en gång en bild på en gubbe som hade, han satt på en så här väldigt konstig cykel. Ni vet, ett gammalt fotografi, svartvitt. Och så satt han på en så här cykel med stort hjul fram och ett jättelitet hjul bak. Och så känner jag någon som sett en sån bild. Jag vet inte om han var kung. Det var intressant att du säger det. Kanske han var faktiskt. För han hade sån här hög hatt på huvudet och jättelångt skägg och så. Så det kan mycket väl ha varit en kung. Det faktiskt. Absolut. Vad säger du? Jag kan ju inte heller något. Det här är ju inte mitt jobb, ingenting. Jag jobbar ju på skivbolag, va? Jaha. Men var det inte så att de har hittat en sån här med hög hatt och skägg i ett väldigt djupt hål i marken? Du menar de har grävt ut någonstans och hittat en gammal sån? Just det. Är det någon som känner igen honom? Kanske, sån här? Tror det. Vad säger du? Du ville komma in, ja. Men var det inte så här att man sa inte du till varandra, utan man sa fabrikören och direktören och sånt precis. Där? Ja, precis. Ja, men det känner jag. Vad säger du? Och så pratar de så här jättekonstigt. Vad är klockan? Var det så alltid? Det där med vad är klockan, det var väl på fest eller något i den stilen? När då menar du? Men vad pratar du om nu? På stenåldern eller? Medeltiden typ. Nu har vi jättekort om tid. Jag vet att du vill komma in. Vi får fatta dig kort. Förr i tiden, för jättelänge sedan. Ja, fattar alltså, väldigt kort. Då pratade de ju så konstigt, så då förstod de ju inte ens varandra. Var det så? Vi har inte tid riktigt att gå in på det. Jag vill bara följa upp här innan vi sätter punkt, för att nu börjar vår tid rinna ut här. De här djuren du pratar om, vad var det för någonting? Det flög ur, men bara släppte där. Du vill inte gå in på det alls. Han har rätt. Jag har också hört om det här med djur. Att det fanns förr och de var jättestora. Men det kanske är ämne för en hel debatt som vi inte kan ta upp idag. Vi måste sätta punkt här. Hemskt ledsen. Debatten går vidare. Fortsätt gärna diskutera hemma i sofforna. Vi ses igen nästa vecka. Då ska vi diskutera nya ämnen. God afton. Det var massa. Vad menade du? Alltså du sa att det fanns djur. Ja, alltså, det flög ur.